Men där är vi. Och varför mobila tjänster? Ja, alla våra kunder, oavsett om de är kilon gods eller människor, är på väg. Och någonstans borde det vara tillämpligt för mobila tjänster i telekom och radiokom. Vi ska hoppa över punkt 2 tror jag för att känna tid. För att jag har ett antal gäster här som jag vill att vi ska prata om med. Men vi ska ta punkt 1 lite kort. Ska se om det är något mer jag ska... Nej, vi sparar. Kommodal reseplanerare. Nu har vi pratat i 2 dagar om kommodal reseplanerare. Var 17 är det? Jag vill inte liksom... Alltså det är ett buzzword här. Och kommodal för mig handlar om att kunna erbjuda människor smarta resval utan att ge dem pekfingrar. I en reseplanerare som förstår vad jag behöver, förstår hur jag tänker och som dessutom skapar förutsättningar för kombinationsresor. Och nu ska vi byta presentationer. Det är ett mysterium med de här